förklara, vad är det vi ser? Går det försvara allt det som sker? Jag undrar bara, orkar vi mer? Medan vi tittar på blir offren fler och fler. Vi måste få ett slut, de ger mig kalla kårar. Vi måste sätta stopp för alla maktkåta dårar. För det är inte deras kinder som är våta av tårar. Och det är inte deras barn som bärs ut på bårar. Ja, men så länge som vi tittar på är vi på deras sida. Ja, så länge som vi tittar på så kan de fortsätta strida. Så länge som vi tittar på så får folket lida. Ja, det är folket som får lida. Så är det folket som får lida nu. Det är folket som får lida nu. Att det är tragiskt. De beter sig som barn på dagis. Ja, vi behöver snart nog magiskt för att lösa situationen ingen verkar ta tag i. Det måste få ett slut, jag pallar inte mera. Vi måste sätta stopp och sluta acceptera. För det är inte deras egna liv de valt att riskera. Och det är inte deras egna hem de valt att rasera. Ja, men så länge som vi tittar på deras sida. Ja, så länge som vi tittar på så kan de fortsätta strida. Så länge som vi tittar på så får folket lida. Ja, det är folket som får lida. Så är det folket som får lida nu. Folket som får lida. Folket som får lida, folket som får lida, folket som får lida, folket som får lida, folket som